Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow, let it snow. Hej allihopa, idag är den 7 december och det är bara några dagar kvar till jul och jag har fortfarande julstress över alla julklappar som måste fixas innan. Ja, jag orkar inte ens tänka på det nu för det är kaos. En sak jag kan säga om dagens lucka är att jag älskar sakerna som kommer från den här butiken. Det luktar, man kanske ska säga doftar ner eller sånt här, det doftar så himla gott. Jag har det mesta ifrån dem. Typ. Jag vet inte, men ni får i alla fall se vad som är i dagens lucka nu. Som ni såg så var det två stycken lip butter, kan inte ens uttala det. Lip butter från Body Shop, ett i mango och ett i Shea, tror jag det heter. Shea, det är någon typ av nötter. De har plasten kvar så jag kan tyvärr inte öppna och lukta på dem nu. De är riktigt underbara och de återfuktar sjukt bra på läpparna. Jag kan väl rekommendera starkt Body Shops produkter. Jag har bland annat jättemycket av deras body butter överhuvudtaget och ansiktsprodukter och massa sånt där. Så man luktar gott och det funkar jättebra. Det är i alla fall vad som var i dagens lucka och jag hoppas att ni än så länge är nöjda med det som finns helt enkelt. Det som jag än så länge har visat er. Jag har en hel låda här borta som ska iväg med saker. Det är i alla fall allting för idag så ses vi imorgon med nästa lucka. Varför gjorde jag så? Jag vet inte, men vi ses imorgon. Hejdå!